Människor världen över vill ha en mer hållbar livsstil. Stora Enso Fors är med och gör den omställningen till vår vardag. Det gör vi genom att ersätta fossilbaserade material med förnybara lösningar. Vi producerar innovativa, förnyelsebara förpackningsmaterial baserade på träfiber. Träfibrer som kan återvinnas. I vissa fall över 20 gånger. Stora Enso Fors är det första kartongbruk inom Stora Enso med fossilfri produktion. Det gör oss unika i världen. Här tillverkas cirka 1200 ton kartong varje dygn. Här arbetar över 500 personer med en rad olika tjänster. Vi anser att mångfald stärker vår konkurrenskraft och bidrar till bättre resultat. Vi vet att balans i livet är avgörande. Och vi arbetar ständigt för att öka medarbetares trivsel och motivation. Stora Enso Fors. En innovativ, högteknologisk och hållbar industri. Vi är övertygade om att allt som tillverkas av fossila material idag kan tillverkas av träd imorgon. Besök oss på storaenso.com.